Svenska Fönster är ett av de ledande fönstertillverkarna i Sverige och en traditionell träindustri. Vi finns i Edsbyn, är väldigt nära naturen och har tillgång till råvaran. Tidigare så hade vi svårt att på plats hos kund ge alla de svar på siffror och statistik som de önskar. Vi har mycket material in till produktionen, många olika artiklar, och det krävs att man har ett system för att hålla ordning på alla artiklar som är i flödet. Vi har ett långt samarbete med Atea och de hjälpte oss att ta fram Microsoft Power BI. Power BI kommer hjälpa oss säljare ute på fältet. Här har vi ju, vad heter det, hela totalen. Då man kan liksom bryta ner varje segment och kolla vad det är för produkter som går bra och vad det är som inte går så bra. Och även kunna trigga våra kunder att öka försäljningen. Ja, men det gör det. Gör det. Ha det bra. Vi kommer kunna använda den data som vi redan har, kunna sammanställa den och använda den på ett enkelt och effektivt sätt. Det är enklare att få fram rapporter, siffror som synliggör vårt arbete. Svenska Fönster är ett företag som håller till på landsbygden, men bara för det behöver man ju inte stanna i det som har varit. Vi har en lång historik bakom oss och det ska man bära med sig. Men vi måste fortsätta att utvecklas framåt.